Hej allihopa, det är jag som är Daniela. Välkommen till min kanal. Idag så tänkte jag visa alla mina iPhone-skal. Just det, jag sa också igår att jag skulle göra en Chubby Bunny Challenge. Men det gick inte. Men det kommer bli någon gång, kanske i den här veckan. Och jag längtar bara till fredag, Alla hjärtans dag. Jo! Och det blir så himla roligt med Alla hjärtans dag. Så, jag ska bara flytta mig på en annan ställe. Det här är alla inte mina, men jag tänkte så här, om jag gör den här videon kommer den här videon bli alldeles för kort. Så jag la till min mammas och min brors. Men vi börjar då med mina. Först ska jag visa det som jag har på. Först har jag detta här plånboksskalen, typ ljusrosa från Fyndix för 45. Så här syns den inne, den har bara så här, ja. Men så här syns den inne. Så, ja. Det där var i alla fall det där skalet jag har på mig, eller har på min mobil. Och den kommer från Fyndix hemsida för 45 kronor. Sen har jag ett väldigt gammalt, ganska slipigt, men jag älskar det här skalet. Det är typ blommor. Och om jag har rätt kommer det här från Lindex eller H&M för typ 30 spänn. Det är jättefint skal. Och det här skyddar för mycket. Eller den skyddar jättebra. Och sen är det så här inne. Grått. Den kostar typ 30 eller något på Lindex eller H&M. Men jag tror att det här är från Lindex. Så vi säger Lindex för 30 kronor. För att jag har hört att någon har sett det här. Så ja. Nästa är det här från Netto. Det kostar 30 spänn också. Det är så här runt svartkanten. Och sen är det asmycket lite. Det är genomskinligt här och här. Och lite här uppe. Här lite. Jo, lite och här nere lite. Och det här skyddar superbra. Ja, jättebra är det. Och det är typ så här spegel. Här, svart spegel liksom. Den här kostar då 30 spänn på Netto. Och det här köpte jag någonstans i somras. Eller min bror köpte det till mig. Nästa är detta leopardskalle som jag fick av min brors tjej. Jättefint. Det här kommer från märket B. Här i alla fall. Det är helt vanligt vitt och sånt. Det här skyddar bättre än det här skalet kan jag säga som jag har på mig. Men det är så här mönster. Det här skyddar superbra. Jag har tappat min mobil en gång vid trappan. Och den gick inte sönder. Och det var när jag hade det här skalet då. Så det här kan jag rekommendera, men jag vet inte hur man kan köpa det här, för att det här är köpt i Säby om jag har rätt, i alla fall när hon lever. Så nästa går till min brors. Först har vi det här, det är såna svarta genomskinliga prickar, man ska säga, här och här, men här var det lite söndigt. Han har klistrat på lite klistermärken för han tyckte att det var ett sätt. Men det här skyddar väl helt okej, fast jag vet inte vad han har gjort med det. Men här är det också söndrigt och här, så jag vet inte vad han har gjort med det här. Men ja, nästa är ett kassettband och den är röd. Den här kommer från Lindex. Vi säger Lindex för de här två är köpt på samma ställe. Men jag är helt säker att det är från Lindex. 30 spänn också säkert. För min bror köpte till oss. Alltså inte min bror som har de här. Han var iPhone då. Här står det 60 och sen står det typ. Nej, det står 90 menar jag. 90, nu vänder jag. Eller. Så är det. Jo, det står 90 och sen står det A. Ja, nej. Jag har rätt. Yes, no. Så. Här är kameran och saken. Men det här nästa är
en Messi-skal. Eller ett Messi-skal. Det står typ Miss Jew on Club. Och sen står det FCB. Det här är snyggt. Det här skyddar jättebra fast det har gått sönder lite här. Bra. Okej, nu ska jag inte försöka ta så ner. Men jag skulle bara visa för er. Men det syns inte att den är sönder. Men det är i alla fall någonstans. Det syns inte, men det är det. Det är typ hårt, mjukt, lite här vi kan... Nej. Ganska hårt. Men ja, den här. Nästa är min mammas. Just det, jag ville bara säga att min bror har exakt likadant den här, fast till iPhone 4S. Och det är helt svart och sen är det typ två vattendroppar här. Så ja. Det här är min mammas då och hennes mobil här inne. Men ja, och det hänger en liten plupp här, den kan jag visa först. Det är en sån här pennplupp. Eller en penna till iPhone. Den här kommer från hv.c. Man kan beställa den där om jag har rätt. Men det här märket HV betyder för zebra. I alla fall vad det står här bak. Och sen stoppar man in hörlurarna. Eller man ska säga det här vad man stoppar sina hörlurar. Så. Och på iPhone 5 är det här nere. Så jag ska bara lägga tillbaka den. Men ja. Så här ser det första skalet ut. Det är helt rosa. Och mitt är vitt. Fast det är iPhone 4. Men mitt kan inte jag så. Och det här skalet skyddar. Alltså som... Men mitt skal skyddar inte så bra. Så jag ångrar mig faktiskt att jag köpte lite det här skalet. Förlåt om du ser det här, brors. Men jag ångrar mig faktiskt att du beställde det där skalet. Men ja, det var i alla fall min bror som beställde det där skalet och det här till mamma. Men det är för att min bror har sagt att det där inte skyddar. Alltså inte min storebror då. Men min mellanbror som är ett år äldre än mig. Han har sagt att det kommer inte skydda för kanterna i hela computation. Och jag har inte en sån här. För min är tom här och här. Så det är märkligt. Men det här skyddar som något. Sen har vi... ett annat iPhone-skal som vi köpte i Netto för 40-30. Eller jag tror det jag köpte på Netto, jag vet inte. Men det är helt vanligt vitt så här. Det är typ så här streck. Och sen finns det en sån här till. Jättebra. Jag ska bara stoppa in den. Och ja, men det här var nog alla av mina, min bror och mamma. Så vi hörs och hoppas helst att ni gillar videon. Och glöm inte imorgon se när jag drar video 5 i videon. Så hörs vi. Boom!